Hej! Nu har ni hamnat i den högbergska trädgården på det anrika bostadsområdet Gamla Råslet i Jönköping. Jag tänkte att ni skulle få vara med lite grann på en sån tradition som då är det jag gör, bland annat hemma hos oss. Och det är ju att få upp belysningen i flaggstången, julgransbelysningen där. Så att nu får ni hänga med en sväng. Vi ska börja med att traska in i garaget och se om vi faktiskt lyckas hitta själva julgransbelysningen. Det kan vara en upplevelse i sig. Nu har det gått ett par timmar, så nu har det blivit lite mörkare som ni kanske ser. Så nu är det dags. Äntligen! Ha nu en riktigt skön adventstid och en riktigt god jul när den väl kommer. Hej då! Vem är Gud utom Herren? Vem är en klippa utom vår Gud? Gud rustar mig med styrka så att jag vandrar den rätta vägen.